den siken som vi fångar I Kukkola är speciell. Ja, den är en perfekt fisk. Låter löjligt, men jag tycker den är det. Men siken är så bra just I Kukkola för att när den kommer upp från det bräckta vattnet till sötvatten så slutar den äta. Dessutom har den varit då I havet och inte gjort något annat än att äta och äta och äta för att den ska bli så fet som möjligt så den ska klara den här uppstigningen I älven och leken. Blåbärsgravad sik, lingongravad sik, sik man kan servera med hjortron eller sådär. Och stekt sikfilé, alltså det går ju med olika typer av såser, bara en smörsås till eller en vitvinsås. Eller något. Alltså det finns så mycket, men framförallt är det ju den rökta siken som är den stora produkten. Bara på några timmar så har man liksom en förädlad produkt och det är klart att färskhet är ju någonting som man eftersträvar I hela matvärlden på många sätt. För att de åker ganska långt bara för vår rökta sik och det kan man förstå, den är speciell. När man kommer hit som gäst så upplever man ju det vackra med forsen. Flödet kan variera från 3000 kubikmeter per sekund till nu 200 kubikmeter per sekund. Det är ju ett otroligt sceneri när man kommer in I restaurangen eller ut längs stranden. Vi tar hand om våra råvaror och alla rätter har en historia. Så att man inte bara får en lunch på en tallrik utan att man får med sig också en berättelse. I och med att den patan som vi har nedanför restaurangen är ju ungefär 100 meter och det är klart att på den biten blir det djupare och djupare hela vägen och ju mindre vatten det är mot slutet desto lättare blir det för oss att bygga. Ingen som vadar I vattnet eller hoppar I eller någonting utan man är ju torrskodd hela tiden när man bygger men det är ändå en process att liksom komma längre och längre ut. Det här gamla kulturfisket är ju också ett sätt att bevara gammal tradition men det är ju fortfarande ett professionellt fiske. Vi tar upp mellan 10-12 ton varje år. Det vi vill lyfta som är vår tanke med vår anläggning, vi vill ju att naturen ska vara nära. Så att det är rum och så, men sen så är det en korridor liksom på utsidan eller stugorna. Man får liksom gå längs med stugorna till restaurangen där man äter frukost och så där, just för att man ska ta in hela den här miljön. Jag är faktiskt femte generationens bolander som arbetar och verkar vid Kukkolaforsen på något vis. Och eftersom det här är gammal havsbotten så är det ju fantastiska odlingsmöjligheter tillsammans med midnattssolen som gör att det växer 24 timmar om dygnet under sommaren. Så att vi har en helt egen terroir här I Tornedalen. Grönsakerna, potatisarna, bären smakar mer. Att det här med lugnet har blivit någonting som vi också känner att vi vill förmedla. Men det är väl kanske också därför vi bor där vi gör. För att vi upplever det som en värdefull aspekt. Även om det är på en restaurang så ska det kännas som att ni hälsar på hemma hos oss. Och att vi får bjuda er på det finaste vi har att erbjuda. Och det är ju inte guld och kristallkronor utan det är dopp I kopp I en trasig smörkopp.